Hallå där allihopa! Tjena tjena! Välkomna till kanalen! Och det här avsnittet där vi ska göra en liten uppdatering utav nästa husbilsträff. Ja. Husbilsträff 2024. Du och Linda gjorde ju en film ju. I somras, vad var det? Ja, någonting sånt där. Eller det kan, ja, men det var... Ja, det. Ja, ni satt på altanen. Ja, och, så det var nog sommar. Ja, precis. Ja. Precis. Så att, och det har ju kommit på lite bokningar och grejer. Så vi kände att nu var det nog dags att göra en ny film helt enkelt. Ja. I den här filmen så tänker vi berätta lite uppdateringar vad som har hänt och ja, vi har ju planerat lite grann. Vi har ju kommit lite på efterkälken med tanke på vad vårt liv har tagit vägen den senaste 2 månaderna kan man säga lite grann. Ja. Men vi är tillbaka igen med information om detta. Och det är ju då Kristinehamns, vad heter det? Herrgårdsliv.se. Så heter det, ja. Herrgårdsliv.se. Ja. Det är campingen. Ja, just det. Mm. Och när är det? 9 till 12 maj. Det stämmer det. Ja. Kristi himmelfärs är det. Mm. Och det kommer ju hända lite grejer där. Sitter vi med våra mobiler och med alla planeringarna och hemsidor och alltihopa. Mm. Men den 9 till 12 maj. Och då, vad är det som kommer hända där vi? Dels så hoppas vi att vi kommer få ha många härliga träffar. Mm. Att det är många som kommer. Många kommer. Några som vi vet är ju Dan Magnus, Brukhus 19. Ja, och Tina. De kommer. Ja, de kommer. Och där kommer det bli någon aktivitet i samband med det. Ja, men vi kan väl göra som så här att vi vet ju när vi var på hade Vadstena träffen förra året. Då var det ju en aktivitet med ölprovning och det blev ju väldigt populärt. Man köpte en biljett. Och sen så fick man gå på en provning med Brygges 19 och få smaka och ställa frågor och såna grejer. Och det där blev ju väldigt populärt. Vi skrev ju i somras och skickade ut en förfrågan, vad vill ni se? Mm. Och då var väl en av de grejerna var, Dan Magnus måste följa med. Så han har väl inte mycket val. Och han har sagt ja. Ja. Han har bokat, vet vi. Också. Till och med det. Ja. Eller rättare sagt, vi har bokat åt honom. Ja. Mm. Så vi vet att han kommer. Han kommer. Ja. Men vi kan väl göra som så att vi kastar över ljud och bild till Dan Magnus på Brygghus 19 och så ser vad han bjuder på för någonting på den här träffen. Tack för den frågan Peter. Jag står här och plockar med Smugglahamnens pilsner, men den är kanske någon som har smakat innan, vår tjeckiska pilsner. Alltså där i Kristinehamn, vi har pratat om en hel del, man skulle kunna ha lite ölprovning, vi får se, alltså jag tycker man kan ju egentligen önska, vad borde det vara med? Vi pratade förra gången om man skulle ha lite spritprovning, lite gin och kanske några drinkar och blanda och så vidare, fortsättning på gott i glaset. Faktiskt, det här med önskningar, skriv någon kommentar till Peter så får han samla in. Du frågade bjuda på, tyvärr, jag får ju inte bjuda på, för alkohollagen säger ju att så fort det är alkohol då får man inte bjuda på det, men vi kan ju se till att det liksom blir ett vettigt paket, lite som vi gjorde i Vadstena, att vi hade en provning, man får köpa biljett om man är intresserad, för då kan vi ju fixa en lokal och vi kan också se till att det finns lite drycker och glas och lite presentationer kring det där då. Så det är väl lite så jag tänker nu. Man kan tänka sig också att det kommer någon liten överraskning. Så vi får se. Ni får hålla utkik här på kanalen. Vi tackar Dan Magnus för informationen. Det ska bli spännande vad det blir för någonting. Något tryck. Sen så är det ju så att det här är ju inte bara en träff, eller bara och bara, det är ju en träff. Men sen är det ju så att Lena har ett litet projekt som vi har teasat lite grann om det. Och det kommer att bli lanseringsfest på den här träffen också för Lenas lilla överraskning. Och det har ni ju säkert som hänger med på kanalen förstått att det är någonting som gått i glaset kan man väl säga, va? Ja, det är någonting som Dan Magnus och Brukhus 19 är involverade i. Mm.
Och det är ingen öl. Nej. Nej. Nej, just det. Vi har fått lite, vi har fått lite meddelande från er följare som säger att vad ska vi dricka som inte dricker öl? Ja. Ja, och med Brygghus 19 så har det varit en öl den här gången. Och den här gången blir det någonting annat. Ja. Men vad exakt det blir, det är ett projekt som pågår just nu. Och där kommer ni följare att få vara med och påverka. Precis som kommer framölen så kommer ni att få påverka även vad som kommer i den burken. Ja, så det kommer komma i separata filmer. Mm. Det, men blir ja, inte innan jul, utan efter. Nej, nu är det mycket inför jul är det, om man säger men, så. Men in på det nya året så kommer det komma lite mer information om vad som kommer hända och vad man har möjlighet att vara med och tycka till om. Mm. Och det är inte bara vad det ska smaka, det handlar ju också om hur etiketten ska se ut och vad det ska heta. Och det är många frågor som ska ta och lösas. Absolut. Mm. Så det blir lanseringsfest för Lenas lilla projekt tillsammans med Brygghus 19. Det kommer att bli på den här träffen också. Det händer mer grejer på den här träffen. Vi har snackat lite grann med våra samarbetspartner. Och jag vet att Autoglym som gör bilbordsprodukter är jätteintresserade. De kommer upp några timmar någon av de här dagarna. Vilken dag vet jag inte exakt. Men det kommer ett schema i film som vi gör inför när det kommer lite närmare. Då blir det en film på hur vad saker och ting sker. Men de vill komma för att svara på frågor. För att vi får ju ganska mycket frågor eftersom att vi gjorde så många autoglymfilmer. Om hur jag gör där. Och även när vi har varit ute. Det räcker med att vi åker ut med husbilen en helg eller någon ledig dag vi har. Så kommer man och knacka på oss och så här. Du, vad ska jag ha för någonting till min husbil? Den ser ut si och så. Och så har jag gått ut och tittat och så har jag fått tipsa om såna här grejer. Men mer om det. Så att, men det kan man säga att det är väldigt casual. Man gör vad man vill. Ja, absolut. Inget man måste gå med på och så aktiviteter och så. Nej. Utan man bara är precis som man vill. Det blir ju säkerligen ett långbord en av dagarna. Ja. Vi har flyttat väldigt mycket med Plåtis Tobbe så vi hoppas att han kommer. Han har bokat plats i alla fall, vet jag, har han gjort. Så det kanske blir en live. Vi kommer att sända live en kväll där. Och vi kommer att utöka vår livesändning med en högtalaranläggning. Ja. Så att man kan, dels då kan man sitta och titta på webben om man inte är vid träffen. Och man kan sitta, man är där på webben. Men man hör också när vi sänder live. Så vi kommer att ha lite olika aktiviteter i den livesändningen också. Har vi planerat olika nedslag på vad vi ska göra. Och ni som är där på träffen är mer än hjärtligt välkomna att dyka upp också. Även i livesändningen. Ja. Och kommer Tobbe, som vi hoppas att Tobbe gör. Då blir det lite musik med live med Tobbe. Det var ju väldigt populärt sist ju. Ja. Det var lite kallt. Det var lite kallt. Ja. Men nu är vi lite längre fram. Ja, så förhoppningsvis är det inte lika kallt. Ja, lite grann så. Ja. Men hur gör man då, Lena? Om man nu vill, för nu har jag gått in här på webbsidan. Och vad heter den, sa du? Herrgårdsliv.se. Och så står det Kristinehamns herrgårdscamping och stugor. Sen kan man ju gå ner för att boka. Man trycker på den där, boka online. Och den fungerar nu. Och man måste väl uppge en kod, va? För att få vårt specialpris. Och koden är komma fram. Just det. Ja. Komma fram. Och det går att boka direkt. Så att, men man kan också ringa och man kan också mejla. Men man kan också klicka där vi... Ja, du är på samma ställe som mig. Där vi, här är jag nu på maj. Så man klickar in då när man vill komma. Ja. Så att, och det komma fram-priset gäller hela den veckan. Från måndag till... Ja, när om man vill komma innan den nionde. Får man göra det också. Det är helt okej är det. Ja. Och vi har egentligen fått hela campingen att göra massa grejer på campingen. Och de, ja, det var jättekul. Och man skulle ha restaurangen uppe och massa aktiviteter och man skulle göra det. Ja. Man kan hyra cyklar och allt vad det nu var. Ja, och det kan man ju läsa om på deras hemsida också. Mm. Vad de har för olika saker. Absolut. Så att så är det. Men just det kan vi ta. Vi har fått en liten film från Kristinehamns. Den har vi skickat till oss. Så att vi kan väl ta och lämna över ljud och bild till Kristinehamns camping. Så får de berätta lite grann kort vad det nu blir för något. Så håll till godo! Hej och
välkommen till Kristians Herrgårds camping och stugor. Du kan redan nu boka din campingtomt inför träffen vecka 19 genom att uppge koden komma fram. Maila oss eller ring oss så svarar vi så snabbt vi kan. Hoppas vi ses! Tack för all information vi har fått. Nu är vi lite ännu mer sugna på att köra dit. Ja. Och jag sa att de slutade filmen där vi står. Tänkte du på det? Nej. Jo. För sista filmen slutar, det är precis vid vattnet där vi står. Vi står på plats, jag tar upp platsbokningen. Här vi står på, jag fäller in en bild här så ni ser var vi står så kan berätta. 15, 16, 17 står vi på. Och sen tror jag vi har en plats till, till kompisar till Dan Magnus och Tina. Mm. Som står bara några bilar ifrån. Mm. Men sen hur det ser ut vet jag faktiskt inte. Nej. Det var ju ett tag sedan vi ringde. Ja. Men du kan lägga upp den bilden så kan folk se lite hur det ser ut på campingen också. Ja. Absolut. Och det finns ju på hemsidan också. Ja, det finns ju många, många platser som helst. Finns det här vi. Och till nästa år, så jag ser redan om man har bytt om den här ritningen. Som, för den såg inte ut så förut. Mm. Här i den änden här vi som är där. Där fanns det bara ställplatser med parkering. Nu är det omgjort. Och så de bygger ut kanske. Ja, ja visst. De har flera hundra men... Hur många var det nu? För nu är det ganska länge sedan. Det var ju i augusti någon gång vi pratade med dem. Ja. Hur länge sedan är det? Hur många var det bokade då ungefär? Jag kommer inte ihåg om det var runt 70 eller något sånt bokade. Mm. Mm. Men, ja. Men det är en gammal siffra tänker jag. Ja, det är det ju säkert. Ja. Så är det. Men under tiden ni har tittat på film så har Lena tittat på vad man kan göra. Ja, det fanns en hel del aktiviteter. Mm. Det jag fastnade för var ju äventyrsgolf. Och Linda ska med. Eller så får hon inte vara med. Hon fuskar bara. Ja. Nej, det är klart att Linda ska vara med på äventyrsgolf. Mm. Äventyrsgolf med Linda, det kan nästan bli en aktivitet. Ja. Vem slår Linda? Ja, du... Jag skulle betala bra för om folk slog Linda. Ja. Så hon Linda säger det, nej jag kan inte det här. Och så går hon och vinner stort. Ja, det har gjort det. Flera gånger. Ja. Mm. Sen så kan man ju också hyra kanot, roddbåt och lite sånt där. Så det finns lite aktiviteter. Här finns också tips på vad som finns att göra närmare. Inte bara på camping utan även i närheten av camping. Nej, för om inte jag förstod det här helt fel så är det inte mer än typ 2-3 kilometer in till stan. Ja, jag tror det också. Att det är i alla fall cykelavstånd. Eller ja, så då kan man cykla in till stan. Ja. Och där finns ju, det är ju som vilken stad som helst. Ja. Ju. Och här finns ju också en utflyktsmål i Kristinehamn. Ja, det finns på hemsidan. Det finns på deras hemsida också. Herrgårdsliv.se. Ja. Det finns massa grejer där. Så kan man ju läsa på sig lite om det också om man är intresserad av att titta på dem. Absolut. Ja, absolut. Ja. Ja, men vad spännande. Ja. Nu vet ni lite mera om denna träffen. Och den är då träffen, när är den Lena? 9-12 maj. Mm. 2024. Och det är inte så långt kvar. Nej. Det är några månader till. Ja. Men boka så att ni vet att ni får en plats. För att till skillnad från Vadstena så var det först i kvarn. Här vid så är det numrerade platser allting. Så här gäller det att hänga på låset om man vill ha en specifik plats. Mm. Helt enkelt. Ja. Nu har ni fått jättemycket info om Kristinehamns husbilsträff. Ja. Ja, eller våran husbilsträff. Vår husbilsträff. I Kristinehamn. Ja. Ja, men vad bra att du är här. Det är därför du är här, för att du ska rätta mig. Ja. För jag bara öppnar munnen och så får man se vad som händer, vad som kommer. Ja. Mm. Och när det gäller Dan Magnus aktivitet så kommer det så småningom en länk i nästa film då som handlar om detta. Då kommer det en länk i beskrivningen. Man klickar på mer och sen rullar det upp massa text. Och där så finns det information om hur man bokar sin biljett till provningen. Sen får vi se vad vi provar för någonting. Ja, du får se Dan Magnus har i fickan och fundera på. Ja. Det här ska bli spännande. Det ska bli skitkul. Får se hur många som kommer. Mm. Förra gången var de 190 på Vadstena. Slår vi 190? Behöver vi absolut inte göra. Det viktigaste är att vi har i alla fall roligt. Ja, det är A och O. Mm. Så får vi se. Och det hade vi sist. Ja, så det trots att det var kallt och det regnade någon dag också. Ja. Mm. Vädret var inte det bästa. Vi kan hoppas på bättre väder. Ja, kan du fixa det? Självklart.
Linda kan göra det. Ja, det är Lindas uppgift. Det är Lindas uppgift. Ja, ja. Så fixar Linda vädret så fixar vi resten. Så är det. Ja, nu har ni fått massa info. Så från den här gången till nästa gång säger vi hej då. Hej då. Ha det bäst där ute. Kör försiktigt. Ta hand om andra.